Välkomna till Lovstudion här på Gamla Uppsala museum. Jag heter Amanda. Dagens gäst är en representant för dvärgarna, ett mytologiskt väsen. Fjalar, välkommen till Lovstudion. Jag har hört att du är dvärg. Vad gör man då? Vad gör man som dvärg? Man tillverkar saker kan man säga. Vi är väldigt duktiga på att göra grejer, på hantverk. Ah, kul! Vad gör du mer förutom att du tillverkar saker? Ja, nej, men jag tycker om att hänga i verkstaden med grabbarna. Ha lite skoj sådär. Ja, låter kul. Mm. Vad roligt att du ville komma hit idag. Ja. Varsågod. Ja, hej. Det var dagens gäst. Nu är det dags att snurra på dagens hjul. Nifelheim blev det idag. Vidare till Amanda, vår reporter i fält. Tack Amanda. Brr, nu är det kallt här. Jag ska prata med Gunilla om en riktigt kall värld. Berätta mer Gunilla. Ja, jag har varit i Nifelheim. Och tänk er, världens snöklädda vidder, härliga dalar. Men det är så kallt, så om du tittar in så förfryser du tårna. Det låter inte alls trevligt här. Min nästa skidsemester går inte dit. Men berätta mer, vad finns det för filurer här i Nifelheim? Ja, vi har ju Nidhugg bland annat. Han ligger längst ner och knaprar på asken Yggdrasils rot. Aj, aj, aj. Låter inte trevligt. Tack för idag. Tack Gunilla. Tillbaka till studion. Tack. Det var allt från dagens avsnitt av Lovstudion. Tack för idag. Hej då.